Hej och välkommen till Spöken på bild. Äntligen tillbaka. Den här serien har ju många frågat efter undrar. När kommer Spöken på bild tillbaka? Och ja, nu sitter vi här. Nu är vi här och vi har faktiskt skaffat lite bättre mikrofoner så ni kanske hör oss bättre. Ja, jag hoppas i alla fall det. Att det ska låta lite bättre. Och som sagt, vi har ju fått in enormt mycket bilder, filmer inskickat till oss, vilket vi uppskattar enormt mycket. Och vill ni så är det bara fortsätta skicka in till info@laxton.se om ni har bilder, filmer som ni vill att vi analyserar tillsammans med er. Som alltid i den här serien så förutsätter vi att ingenting är manipulerat, trixat eller fixat med, utan att det är legit, äkta klippbilder som ni skickar in som ni vill ha hjälp med att analysera. Och men det är ju faktiskt ni som tittar på det här. Det är ju också ni som ska lägga kommentarer på vad ni tror. Ja precis, vi lägger ut det här. Ni kommer få kommentera, ni kommer också få ge era åsikter om det hela. Men det här är vad vi kommer säga, vad vi tror att det är. Och tillsammans kommer vi komma fram till en brutal bra lösning tror jag. Ja, men riktigt spännande och jag tycker vi kickar igång. Kör igång. Vad är det vi kommer visa idag? Idag kommer vi faktiskt visa 5 filmer. Vi börjar med filmer faktiskt. Kanon. Då tycker vi börjar med klipp nummer 1. Det första klippet här, det är inspelat på ett gravfält, trullhalsar och en domarring tydligen ska finnas där. Och de som var där och filmade hade en hel del upplevelser. Jag tror vi fick nästan ett A4-mail, kan man säga så? Väldigt långt mail. Ja, det var extremt mycket information, men det var bra information. Jättebra var det. Och mycket som stod där att de hade olika upplevelser, de kände mycket, en del utrustning gick igång och de hade också med sin hund. Och det är väl hunden vi ska kolla på? Det är det som är det speciella, så vi kollar. Här var det ju han stannade innan, eller går. Försök. Nej, han lägger sig bara och gissas. Nu lägger han sig. Nej, han vill inte. Det ser nästan ut som hela kroppen lägger av för han. Han fryser på något vis. Ja, som vi ser här så är det ju, mitt ute i skogen är ju de här domarringsstenarna som man ser. Och ja, men hunden vägrar ju faktiskt gå. Den lägger ju sig ner till och med och vill inte som fortsätta egentligen. Nej, hon får till och med försöka dra i hunden och hunden, den vill inte följa med in. Den stannar, den sätter sig, den nästan ligger ner. Ja, det här är intressant också om man tänker på att djur och små barn, men mycket djur, hundar, katter känner ju av väldigt mycket och är känsliga för vissa typer av energier som de kommer i kontakt med. Så att det här är ju intressant ändå att den reagerar på det här sättet och lägger sig ner och vägrar gå in. Jag tror det är så här också. Det är många husägare som känner igen det här tror jag. Jag vet ju på det som händer i Borgvattnet också. Det är hundar som vägrar gå in på vissa områden där. Du har till och med hästar som har stannat och vägrar gå in. Så det är ganska intressant om man tittar hur djur reagerar. Vi har ju fått ganska mycket saker med djur som följer saker i rummen till exempel. Och med ögonen, de sitter helt still och de bara lyssnar. Så de hör ju lite bättre. Och definitivt så känner de med. Det är ingen snack om saken. Mm. Man kan undra vad den reagerar på just på den här platsen om man tänker. Visst, det är en gammal plats. Det har säkert hänt en massa saker här. Men det är frågan varför den reagerar och varför den lägger sig ner. Alltså är det själva att den känner någon form av hot eller att den känner någon form av obehag eller att den inte... För det ser nästan ut som hon försöker som nästan dra hunden in i den här ringen. Nej, precis. Och det här vore intressant också. Ha med sig en liten mätare här. Testa lite grann om det finns höga EMF. Är det EMF-et hunden känner av? Precis. Det kan ju vara så att det är något starkt EMF-fält. Eller om det finns någon annan naturlig orsak som den känner av. Som gör att det inte känns bra att gå in på det området. Kan det vara... Ja, det kan ju vara andra djur som har varit där inne. Stark lukt av kanske
vad kallas det? Revirtänkande. Ja, inte territorier. Revirtänkande, och det är starka lukter. De känner bara, nej, här finns ett hot genom att det kanske har varit en björn som har kissat där. Eller det kan vara vargar, det kan vara någonting också sånt. Hur som så är det intressant ändå att hunden lägger sig ner, och man kan ju bara spekulera i varför. Men varför tror ni att hunden reagerar som den gör? Kommentera. Då är det dags för klipp nummer 2. Det här är inskickat av Mattias, heter han. Och han hade en fråga lite grann om den LaxTon-appen som vi har utvecklat. Och han använder den när han åker upp till Norrland, för de är en gammal familjegård där. Ja, han går runt och mäter, och det är rätt så höga värden just vid garaget på en gård som är över 250 år. Men det kom och gick lite grann, så jag tänker vi kollar på det klippet. I had a spot here where I detected high readings. Yes. 100 and now it went down again. 90 was up to 120, and there's nothing electronic here, nothing that could produce this kind of EMF fields. You know. So anyway, we're getting close to the next part. I'm gonna bet that whatever is there. Now we're gonna get really high spikes here. What? No. Where did it go now? Because here I got like 200, 170. Maybe it's down here then. No. This is weird. Can you come to me? 200, 250 was the top I measured yesterday. I got same thing, nothing at first. And when I went back with my girlfriend, I think it was we had 170 or something. So it's like, hey, I know what you're doing. You filled me. Whoa, look at that. Thank you. And I got chills. Who's here? 40. Just wow. You got it. Admit this is creepy. I'm going a little bit over here. You can follow me if you want to. It's just the road. No? You don't want to follow me? It's here now. Tack. It's going away. I don't know. Hopefully you see this. Whoa. Tack. I'm gonna hit and it goes away again. Oh well, I did get one recording. So let's go to the car, because you know I was walking back to the car last time, and I was standing on the back side of the car there and just looking around, and all of a sudden it was like again. Oh, there you go. Back. Following. Oh, no, come back. It's like, wow. It's like I was standing here. Ja, här ser vi då att han går runt med LaxTon-appen och använder sig av EMF för att mäta elektromagnetiska fält då. Precis. Och som vi ser då så går den ju upp ganska kraftigt. Precis, han får ganska höga utslag precis där han sticker in handen. Det kan finnas en logisk förklaring till det här faktiskt. Kan ju göra det, för att appen som sagt, för att mäta EMF så använder den magnetometern i telefonen. Och det är klart, kommer den väldigt nära metall så kommer det kunna ge utslag då. Yes. På en naturlig orsak blir det då. Precis, och då börjar den få felvärden helt enkelt. Och det är det här som man måste vara försiktig med när man mäter EMF med just LaxTon-appen. Att försöka hålla så att det inte finns järn i närheten. Här har han faktiskt det aluminium och han har något annat järn bredvid sig och han har en spade framför. Så det kan vara något av de som stör. Men man måste komma ganska nära också. Det är också svårt, det är lite svårt att se på filmen. För det är lite svårt att se avståndet, hur långt ifrån han är. Han filmar ju mobilen väldigt nära och väldigt bra. Precis. Men det är lite svårt att avgöra avståndet till det som finns runt omkring. Ja, det är precis. Jag vet inte hur nära han är med den andra. Sen vet jag inte vad han filmar med. Här är en kamera med ett järnstativ som är nära också. Det är mycket sånt här man måste tänka. Jag ser att det är järn framför mätaren här också. Men han får inte något utslag här som han haft tidigare. Han har mätt här en gång tidigare. Då hade han över... Jag vet inte om alltså 200 milligauss eller mikrotesla där. Och nu sätter han den dit igen och han får inte det utslaget. Så han ställer sig och börjar prata lite grann och helt plötsligt så dyker de upp.
Det är ju intressant i och för sig. Ja. Att det kommer och går, att det inte alltid är på samma. Och det är det här som är så intressant med den här appen också, att man kan kommunicera med den också. Ja, absolut. Och det är det han gör här. Han gör ju också många saker. Och jag tror en del av det här klippet vill han också ha ifall det finns en naturlig förklaring. Det är det. Och vi ser ju den direkt det här. Och det är många som skriver till oss att jag har jättemycket utslag när jag lägger den på soffan till exempel. Och i soffan har vi ju järnfjädrar under. Det här är ju någonting som vi tycker vi ska försöka hålla en bit ifrån material eller hålla den i handen när du är ute i skogen och sådana här saker. Och där testar den. Mm. Ja, men det är någonting att tänka på till alla er som har appen. Och det är då det är intressant tycker jag, när det faktiskt ger utslag när man håller den i handen. Typ ute i skogen när det inte finns något EMF-fält allt. Och det ser man i hans klipp här också. Han säger att jag brukar ha vid min bil. Ja, men det kan man tänka logiskt. Okej, det finns ju järn vid bilen. Men det här dyker upp mitt på en gångstigen när han står. Och han står ju mitt där ute och den börjar indikera. Mm. Och då säger han också, okej, nu har du följt efter mig. Och det är jävligt häftigt. Han hade lite grann där borta och sen får han det här som följer efter han. Mm. Det indikerar ju ändå lite grann på, alltså det är en gammal plats, det är en gammal gård och ja, man kan ju inte ta bort att det kanske också är någonting som följer med, att det är faktiskt något paranormalt som hakar på och visar sig på appen. Ja, absolut. Det verkar ju som att han har känt av saker där inne ändå. Det behöver inte vara att det händer som ni ser här på natten heller, utan det händer ju på dagtid. Mm. Ja, jätteintressant. Och ja, men vad tror ni det här skulle kunna vara? Är det något naturligt eller övernaturligt? Kommentera gärna. Då kör vi klipp nummer 3. Det här är inskickat av Jenny och det är inspelat på en övervakningskamera på en gård som är över 100 år. Det man kan säga om det finns lite historia kring det också, att 1916 så var det en barnkoloni vars föräldrar jobbade på SSAB i Borlänge. Och någon gång under 60-talet så blev det ett vilohem för TBC-patienter och under 70-talet så hamnade det under privat ägo. Och jag tycker vi rullar klippet och ser vad som händer, så kan vi prata lite om vad vi tror sen. Ja, här ser vi då kameran som filmar, det är väl tror det är 2 fastigheter. Det är en övervakningskamera, va? Ja. Det ser ut som det. Precis. Som övervakar 2 fastigheter, sitter ganska högt upp på en byggnad och det första vi ser, man ser att det regnar lite grann eller att det snöar lite grann, men det som fångar ögat är nog byggnaden till höger och det här ljusfenomenet som sakta glider mot dörren här. När man ser det så ser det lite creepy ut faktiskt när den glider sakta här. Det skulle inte förvåna mig om det skulle kunna vara andlig energi också. Men vi har faktiskt många faktorer här som faktiskt gör det till att det kan vara en logisk förklaring till det här också. Ja, men det är ju det. Det kan ju bli en del kondens, det snöar eller om det nu regnar som kan fastna på linsen och att kameran i ljuset krockar med dem och gör de här reflektionerna. Skulle kunna vara, för du har ju även ljuskällorna från den här fastigheten, de här 2 lamporna vid entrén som man ser ändå att de går upp mot på något vis ändå. Så det skulle kunna tyda på att det är en ljusreflektion. Ja, det är det. Om man tar klippet fram och tillbaka lite grann som jag håller på med här just nu, så ser man ju också att vi har ett uppe till vänster också, ett ljusfenomen som dyker upp här uppe. Ser du det? Mm. Så det är nästan identiskt. Ja, nej, det jag tror är så här att du har en skyddskåpa på övervakningskameran och där hamnar ju vatten. Och när man tittar närmare på dörren till exempel så ser du att det gungar lite saker där. Och det betyder att det blåser också. Då får du då vattnet att vandra på själva kåpan. Mm. Och då får du den här, vad kan man kalla det, okulära effekten av dis egentligen. Eller det blir som att du har, vad ska man säga, 2 stycken, om du får vatten och så blåser du i vatten. Mm. Då flyttas ju vattnet och har du då ljus genom det så får du den här effekten. Men det är jävligt häftig gård alltså. Ja, och om vi nu ska ta någon form av paranormal tanke kring det här. För det här är ju, vi får ju många klipp inskickat när det gäller ljusfenomen eller orber som man också kallar det. Så skulle det här vara ett ljusfenomen eller en orb, så har den ju väldigt snygg form och annorlunda form emot vad som brukar. Oftast är de runda bollarna som åker omkring. Men det här är ju lite avlångt och rör sig lite
på ett intressant sätt i så fall. Ja, jag tycker den är riktigt häftig. Jag kan tänka mig när man ser det här första gången. Det ser iväg nu som energin går rakt genom dörren. Ja. Och påverkar den där grejen som ligger och gungar där. Det är jävligt. Jag kan bara tänka att det ska vara creepy när man ser det första gången. Bara, vad fasiken är det som går in där? Mm. Men om vi ska sätta våran teori på det här så troligtvis är det ju någon form av kondensvattendroppe, något som vandrar på grund av det blåser, som träffar linsen som skapar det fenomenet. Absolut. Men det är inte det viktiga. Nej. Vad tror ni Vad tror att ni? det här är för någonting? Absolut. Dags för klipp nummer 4 och det här hände på morgonen när en är på sitt jobb och ska ställa i ordning inför dagens operationer och det här är ett djursjukhus. Hon hade startat narkosapparaten som syns på videon och medan den startar och vände upp så börjar hon ställa i ordning det operationsbordet. Och medan hon står där och håller in knappen så kollar jag upp på skärmen på narkosapparaten för att se hur det går. Och då ser hon, ja, vi kollar vad hon ser. Ja hörni, som ni ser här så ser vi ju faktiskt EKG-utslag högst upp på skärmen där. Det här är galet häftigt. Hon skriver faktiskt det också att hon ser de här EKG-utslagen. Först var det ganska höga toppar med jämna mellanrum. Lite som man brukar se när man är tvungen att avliva ett djur. Ungefär samma sak att hjärtat har slutat slå men det visar fortfarande en viss elektrisk aktivitet kvar. Hon försökte först filma det men filmknappen fungerade inte. Och hon märkte inte för ett par sekunder så hon lyckas bara fånga det sista här nu. När det börjar avta lite grann. Det är ju jättespännande och dessutom fortsätter hon filma för att visa även att de här klämmorna som man mäter EKG med faktiskt är helt urkopplade. Ja, det här är riktigt intressant. Vi har ju haft saker som händer med våra tekniska grejer också. Våra prylar, att de indikerar på saker när de inte är inkopplade. Vi har ju till exempel en HDMI-kabel. Som kommer ihåg den utredningen? När HDMI-kabeln brann upp. Ja just det. Det finns ju inte den spänningen i det så det ska kunna bli. Så det var helt galet. Men här ser vi också en apparat som ska mäta puls egentligen. Ja, hjärtlig aktivitet. Alltså hjärtats aktivitet egentligen som det registrerar här. Och det är inte bara det utan det är ju syre och allting. Ja, men jag tänker... Det är jättehäftigt. Ja. Det här är ju en läkargrej. Och jag skulle säga så jag kan inte i min vildaste fantasi komma på en teori. Ja, kan det finnas det att kabeln gungar? Att den tar EKG då? Av rörelse menar du? Av rörelse. Det låter lite långt. För EKG är väl så att du också sätter fast klämmor. Alltså, som då tar de elektriska impulserna från som hjärtat gör. Som gör att du kan mäta då. Det är vad jag tror. Jag är inte 100 på hur en EKG-maskin fungerar. Nej, det är väl det som kanske ligger oss i fatet här lite grann. Vi har ju inte koll på hur en EKG-maskin fungerar. Varken du eller jag jobbar inom vård eller sjukhus och sådär. Så det kanske finns någon där ute som har någon bra teori varför det är släpande EKG-aktivitet på den här skärmen. Men jättespännande och framförallt när hon beskriver det att det är så här brukar se ut när ett djur avlivas. Och efter det avlivas egentligen om man ser den här eftersläpningen. Nej, jag säger bara, tittar man generellt på det här så alla de här grejerna måste ju vara ikopplad. Ja. För att de ska kunna registrera. Och det som är intressant också det är att det här sjukhuset ligger på en plats som har anor från 1700-talet också. Undrar om det händer mer saker där. Vad tror du? Ja, det kan ju vara så att det är ju... Ja, varför inte? Det är en gammal plats. Men just när det är elektronik. Vi har ju så mycket erfarenhet av, inte just EKG-maskiner, men av vår egen teknik. Att det händer väldigt mycket kring det. En passus förresten. Igår så tvn hemma hos oss är avslagen. Jag står och pratar med Linda. Passera tvn. Slår den igång. Det var intressant. Nej, men det är också riktigt häftigt. Men allt det här kanske det finns en logisk förklaring till. Det är ju det som är grejen. Man måste titta ur det perspektivet också. Men det är ju det jag skulle vilja fråga då. Vad var det för kanal som dök upp? Vad fick du? Det första du hörde var ett meddelande. Jag vet inte vad det var. Nej. Det var också ganska intressant. Det var statsministern när han pratade om pandemin. Jävlar. Och vi har ju pratat om vi ska resa eller inte, hur vi ska ställa oss till det och sådär. Men det kommer fram till att vi inte ska resa självklart. Men så att det var väl lite messenger till oss att nej, ni ska inte åka någonstans utan det är de här restriktionerna som gäller fortfarande. Ja, precis, och det är det jag brukar säga till folk också som skickar in att radioapparaten slår igång och det tvn går igång. Kolla på det, när det händer, ha koll på vad som sägs eller vad som visas. För det är oftast det som är meddelandet. Som, om de vill skicka det från andra sidan till en. Så har ni sådana erfarenheter också så kommentera det här nere. Det är skitbra. Har ni fångat det på film så skicka in det också på info@laxton.se så kollar vi på det. Men
Det var jävla häftigt. Som sagt, det här är ju ett jätteintressant klipp och svårt för oss att kunna förstå varför det sker, men det är häftigt att det sker. Men det kanske sitter någon där ute som är expert på just EKG-maskiner och kan hitta någon naturlig förklaring. Skicka gärna in det. Och ni som tror någonting annat vad det här kan vara. Kan det vara ett gammalt djur som är kvar eller att den känner av någonting ifrån rummet på annat sätt? Kommentera. Då är det dags för det sista klippet i det här avsnittet och det är från ett ställe som vi känner till väldigt, väldigt väl, Borgvattnet. Ja, men alltså vi får extremt skickat mycket, alltså vi får så mycket material från Borgvattnet så det är helt galet. Folk upplever så galna saker där borta. Och det är ju häftigt och vi är jättetacksamma för allt vi får in här. Ja, precis. För det blir ju också att vi lägger till i våran vad ska man säga, bevisbank egentligen som vi har i våran ryggsäck sen att här hade folk utslag. För det är ju det handlar om. Visst, hela huset är ju en hotspot. Det är jävligt häftigt när man ser att någon står där. Okej, där har vi aldrig testat. Varför har de så mycket där? Då måste vi också titta på det. Så jag tänker att utan att säga för mycket, vi rullar klippet. sluta med. De här är ju för... Alltså, han sitter här eller så står han här. Du kanske kan känna det. Det här då? Här det känner... är aktivitet Men det, överallt. om man känner det här så... Om man sticker fram handen så känner man hur det virrar. Alltså, försiktigt, han är ju där. Får komma långsamt så här. Så känner man när det bara surrar i fingrarna. Då är man på... Fingertopparna, inte fingrarna, fingertopparna på mig. Det där. Nu är mitt batteri slut. När man känner hur det bara rör fingrarna, då har man... Jag sa till att jag kände en lukt. Ja, som ni ser, det är ganska mycket folk som är i allrummet där den här gungstolen finns och det stora bordet i mitten. Och ja, men de har både K2-mätare och PRP som de använder. Och det som är intressant är ju PRP:n som går igång. De indikerar någonting som rör sig framför den. Tittar man också så har vi ju då K2-mätarna som reagerar. Så egentligen har vi då både EMF och någonting som förändrar energifältet runt den här PRP:n då. Så det är ganska intressant att se. Men om vi då ska titta, nu vet vi om det här huset. Vi känner ju till att det kan vara så här. Vi vet att det är mycket aktivitet i huset där. Så det är inte förvånande att det är så här och att instrument reagerar. Vi har själva varit med om det, så det är inte så konstigt. Men om vi ska titta på, om vi börjar på vad vi tror att det kan vara av en naturlig orsak. Om man tittar på den naturliga orsaken, vad jag kan tänka det är så här. De tänker nog inte på mobiler. Det är det första jag tänker. Hur menar du att de filmar, menar du? Ja, de filmar med mobilen och de har inte dem i flight mode. Och det här, det är nästan man ska kunna se det tyvärr på utslagen på mätarna att det är indikera. För de här ställena de testar på har inte vi haft EMF. Det var bara det där. Nej. Så det är vad jag tror att någon har glömt att stänga av mobilen på flight mode. Och så här kan vi säga också. Åker du till Borgvattnet så kan du ha lite dålig sändning. Och vissa märken på telefonen gör också att du inte har någon täckning överhuvudtaget. Och då kommer de försöka leta nät. Då håller de på hela tiden. Så sätt alltid i flight mode när du undersöker, kan man säga. Precis. Så det är väl det första jag kan tänka mig. Men vi vet ju om den här aktiviteten som kan dyka upp och indikera och sen försvinna. Det som är intressant är ju att det faktiskt sker på den här stolen, Niklas. Att du satt inte för så länge sedan faktiskt. Och du kan berätta själv vad du som upplevde det. Det som hände mig var att jag satt på den här stolen. Det var mörkt där inne. Vi var några stycken som satt runt bordet. Och en av de här personerna som var med var medial. Jag sitter där och så helt plötsligt så känner jag den här, vad ska man kalla det, när någon står för nära. Så det börjar bli lite kallt på ryggen så jag lyfter på mig lite grann och så här lutar framåt och kände bara det var väldigt obehagligt. Och samtidigt sitter den mediala tjejen och pratar med Tony. Så hon tittar ju, om man säger, åt vänster. Och jag sitter då åt höger. Och när hon sen tittar till mig så gör hon så här bara whoop. Oj, nu har en präst kommit in här. Och jag bara okej. Ja, det känner jag. För det blev kallt och så blir det som när någon står för nära dig.
nästan i ansikte om man säger så. Mm. Så det var en av häftigaste upplevelserna jag varit med om. Och då hade vi inga verktyg eller någonting, utan vi satt på och pratade och så är det någonting som dyker upp om man känner av det. Mm. Så det är ju intressant att det sker just på den här stolen. Vi har ju inte själv gjort det, alltså en PRP på det här sättet någon gång och testat det. Däremot har vi haft PNB riktad ut mot korridorerna och fått att det är något som rör sig där ute. Så det är ju intressant. Så att summerar vi ihop det så är det väldigt mycket som skulle kunna säga att det är paranormalt. Men sen har vi också osäkerhetsfaktorerna, det här med telefonerna och är man flight mode eller inte. De påverkar ju inte PRP i och för sig. De påverkar ju i så fall K2-mätarna, EMF-mätarna. Precis. Men vad tror ni att det här är? Paranormalt, normalt? Kommentera. Ja hörni, det var alla klipp för den här gången. 5 jätteintressanta filmer som skickades in. Vad tror ni? Och kommentera sagt jättegärna här under vad ni tror, vad era teorier är. Så kan vi försöka så vi kan lista ut vad det här är för någonting. Precis. Är inte ni prenumerant på den här kanalen så klicka i där att ni vill prenumerera på kanalen, och vill ni bli medlem så är det bara att klicka in på medlem och följa alla instruktioner som finns där. Så ses vi igen på Spöken bild.